mitt jobb med tre ord där så är det framförallt glädje och trevliga möten och ja, varierande arbetsuppgifter. Jag tycker om att jobba med människor och speciellt det här med bemötande och få höra alla deras historier, de man träffar. Det är alltid lika roligt. Det blir aldrig någon slags återupprepning, alla är ju olika. Bra egenskaper som undersköterska det är att man kan behålla ett lugn och vara lyhörd. Och sen framförallt så har jag genom mina år alltså att man ser hela människan.